oj, det här är väldigt, väldigt stort. Jag tror inte jag har stått på någon sån stor scen förut. Jag känner mig som jag borde ha ett rock and roll band bakom mig eller någonting. Väldigt skrämmande. Jag har pratat framför en hel del folk nu, men varje gång jag kliver fram så är det lika skrämmande, lika pirrigt i magen. Och jag är faktiskt lika förvånad att folk fortfarande är intresserade och vill höra. Annika, efter alla åren i fängelset, vad var det första du gjorde när du kom tillbaka till Sverige? Oj, jag var ju på anstalt då, men ja, det var ju att bara andas. Och lukta, så lukten här i luften är ju så fantastiskt annorlunda än Los Angeles kan jag säga. Så jag verkligen kände att nu är jag hemma bara genom alla sinnena. Men det första jag gjorde när jag hade möjlighet att röra mig fritt, det var att ta en skogspromenad. Ta en hund och sticka iväg ut i skogen och bara gå en rak sträcka tills jag var helt slut. Och när jag frågade henne hur gör man det här? Så svarade hon mig, en dag i taget. Och det är precis vad jag gjorde. Men för Susan, ja, för Susan blev det en evighet. Och för mig blev det några mer en dag i taget än 12,5 år. Susan dog i 2009, strax efter jag hade kommit hem. Hon dog av hjärncancer. Hennes sista begäran för nåd hade hon suttit i 40 år. Hon fick avslag. Hon hade bara några månader kvar att leva. Så hon dog på anstalt efter 40 år. Och det är vad jag förväntade mig också. Att jag skulle dö på anstalt. För jag hade lämnat väldigt specifika instruktioner med både Svenska kyrkan och Svenska konsulatet om hur de skulle behandla min kropp när jag dog. Vad betydde tron för dig i fängelset? Att hitta ro inom mig själv. För jag var väldigt splittrad och söndertrasad inom mig själv över vad jag hade varit med om. Och jag kände mig väldigt att det var mitt fel. Han må ha hållit i pistolen, men det var jag som, det var mina beslut. Så att förlåtelsen som kom med tron, det var det viktigaste, hjälpte mig att liksom komma till en acceptans av mitt förflutna och göra det möjligt att hitta en väg framåt. Att det finns möjlighet att gå vidare även efter det.